Bridge Fund ist eher Valuta-Inter. Der eine ist, das ist eine Valuta-Inter, eine Valuta-Gabe. Das heißt, der eine ist ein Brügerstil, die der Chapertink in Ruta. Okay. Und der Brügerstil auf Stella, Chaper, Tantel, Bilder auf Kölnskopf, so wie es. So was dann, das ist ein Bridge Fund in Jerry. Rätt durch, kann man dir. Das ist ein Jerry, und die Pasch, auf Ölflottungswind, die auch nicht. Tui hat Das wir bygger upp, det som vi har en utflottningsvinne till, det är att vi ska betala för det som vi inflyttar. Det är för då ser vi utflottningsvinne. Men har vi fått en rutschfighting, så känner jag en parst att jag är till att vi får en blackcheck i Köpmanhamn. Så är det sådär att vi pjörs inte lyga ner. Lyga ner på utflottningsfyrtöken. Så är det att tog vi det så är det att börskapen att han tilläser till dessa rutschfighterna. Så vi är utslutningssamliga utslutningsvinnar på vår minne än någon annan köper. Och det är en helt naturlig ting, det är en god ting. Det som händer, det är buskar och sådana. Tidligare så händer det att vi behövs inte bruka lyckan av arbetsmedel på kapital till att framlägga oss till att geva storskan och japanesan att vi kan bruka det på oss själv. Klippa på nörren, visst så. Vi behövs inte bruka det till att framlägga älfisk till kineser. Så till dem, om vi hellre att utslutningsvinnan till större utslutningsvinnan är bättre, det är bara, inte nödvändigtvis vi här som sa vad, till Rysvän, ger rätt om, till att hämta positiv parsen, vi behöver inte bruka lite på att sälja, eller framöver också, det här är underbarnet med. Det som så händer, talande, om rutschfeindingen blir minkad. Så är det så att sådana snart att fyra är lösa om att så minkar valutaintöknar och talsianintöknar. Talsian är fyra är lösa om för järnvåg i att det för fyllade håll som nu kommer på grön av talsianintöknar. Som arbetsmedel kapitaler flyttar ur hemmamarknaden framlösning. Utflottningsframlösning finner jag framlägga till här valutaintäkter som nu inte får för rutschfeindingen till oss. Det här säger att om man rätt hos att det hänt och blivit rutschfeindingen borta så blir utflottningsvinnan större. Hemmamarknaden framlösning av mycket.